conocido de Ja, men det står rätt. Och då betyder det att vi spelar in. Det är en gäst som är lite viktig att transport. Kan ni gå och titta till? Det är en transport som står utanför inkluset precis. En vit transport. Gå och titta till, men kanske snart ut. Michelle.